Rent generellt gäller att arbetet som uträttas på en kropp är lika med kraften integrerad över den sträcka som kroppen rör sig. Det här arbetet omvandlas till kroppens rörelseenergi. Men kraft ändrar rörelsemängd. Och rörelsemängd beror av massa som också förändras med hastigheten. Så rörelseenergi kan beskrivas som en integral över hastighet från vila ända tills det värde den har då kraften upphör att verka. Resultatet ser mer komplicerat ut än det i själva verket är. Vid låg hastighet är K massan gånger hastigheten i kvadrat genom 2. Men vid högre hastighet börjar kurvan för växande energi att se ut precis som kurvan för växande massa. Den här ekvationen visar varför. Vid en hastighet vilken som helst är rörelseenergin lika med massans förändring gånger C i kvadrat. Och eftersom M0 är massan av en kropp i vila kallas kvantiteten M0 gånger C i kvadrat för vilomassans energi. Rörelseenergi och vilomassans energi ger tillsammans kroppens totala energi. Och där har vi det. E är lika med mc2. Energi och massa är alltså ett och samma. Och i solen till exempel reducerar kärnreaktioner solens massa med miljontals ton varje minut. Och på